så, vad kör vi för valla idag, Magnus? Idag kör vi wide. Vi kör då wide idag. Perfekt. Det kör vi nästa. Ska vi köra lite skidvallning då? Vi gör det. Ja, vi kör lite skidvallning och lär dem på så det. Så här går det till. Då lär vi muran först. Ja, så där kan det gå till. Skidläger Idre. Heja Sverige. Heja.